Det här är Homecam B3, en larmkamera för 3G-nätet som kan skicka mail, sms och e-post om någon rör sig i rummet. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är Homecam B3, det är en kamera som används för att övervaka ett rum, till exempel i en sommarstuga, på ett kontor, ett lager, en restaurang eller liknande. Den här kameran, den detekterar om någonting rör sig framför och skickar då bilder via MMS och e-post. Kan också skicka ett SMS eller ringa upp om någonting händer, men naturligtvis kommer då inga bilder. Den här kameran kan skicka högupplösta bilder med väldigt bra kvalitet. Tack vare att den kommunicerar via 3G så är också uppkopplingen snabb. Och det finns möjlighet att ansluta en yttre antenn, vilket gör att kameran kan fungera även på platser där 3G-täckningen kanske inte är den bästa. Kameran, den består då utav ett kamerahus och kameran har en rörelsedetektor och den har ett antal LED-lampor här som kan lysa upp rummet om det är mörkt för att på så sätt ta bättre bilder. I mitten så finns då naturligtvis själva kamerasensorn. Och om vi tittar på baksidan av kameran så ser vi en uttag för en temperatursensor. Och den här temperatursensorn som man monterar i hålet där. Och den här temperatursensorn, den ser då till att skicka larm om temperaturen går utanför de gränser som du har satt som tillåtna. I botten på kameran här så finns då batteriet, ett backupbatteri som gör att kameran kan hålla upp till 10 timmars drift. Och om det då skulle bli strömavbrott, då kan du få ett SMS som talar om att strömmen har gått. Det finns också en plats för SIM-kort precis alldeles bredvid det här. Nätaggregatet, det ansluts bakom backupbatteriet och sladden kan du då dra ut åt ett eller annat håll. Det finns också möjlighet att spänningsmata den här via ett uttag för bilen eller båten eller husvagnen till exempel, eftersom kameran drivs med 12 volt. Kameran har då en fot i botten, vilket gör att den kan stå stadigt i en hylla eller på ett bord till exempel. Det medföljer också ett fäste för montering på väggen och dessutom så bjuder vi på skruvar och pluggar för att skruva fast den i de vanligaste typen av väggar. På sidan av kameran så sitter också antennen och den här antennen är avsedd för 3G och finns inte 3G på plats så återgår kameran till att kommunicera via GSM-nätet. Har du dålig 3G-täckning så rekommenderar vi att titta på något av våra antennpaket till den här kameran. Det är väldigt enkelt att komma igång med kameran. Man skickar ett SMS för att lägga in en masteranvändare och kameran den aktiveras och deaktiveras sedan via SMS. Alternativt kan du köpa till fjärrkontroller. Kameran har trådlös kommunikation med tillbehör som till exempel fjärrkontrollerna, men det finns också andra tillbehör. Titta på vår hemsida för en dagsaktuell bild av vad som finns tillgängligt i tillbehörsväg just nu. Tack vare att kameran kommunicerar via 3G så är den väldigt lätt att installera. Du behöver inte ta hänsyn till bredband eller wifi eller någonting sådant, utan det enda du behöver känna till är om det finns 3G-täckning på den plats där kameran ska installeras. Att komma igång är väldigt enkelt och det medföljer en instruktion på svenska. Har du några fler frågor om vår kamera som vi inte har besvarat så slå oss en signal eller titta mer på vår hemsida induohome.com. Tack för att du lyssnade.